Hej och välkomna tillbaka till My Let's Play on Minecraft. Det är jag som är The Amazing Gamer. Och nu ska vi se och hitta här ett hus. Det var, alltså, jag letade ganska mycket. Det var en paus som jag gjorde, alltså den dag som jag tänkte. Och här, vad finns det här då? Och sådana här som man mötte här då, nice. Men jag tycker att vi borde kolla in det här huset. Hej. Oh, det här. Nu blir man glad alltså. Det här blir man glad av tycker jag. Då tar vi den. Och sen tar vi den igen då. Men. Kartan behöver vi inte. Den behöver vi inte, den behöver inte vi, den behöver inte vi, den behöver inte vi. Ouch. Som tur är har jag saker. Nu ska jag se, sådär. Vi gör så vi får plats med. Så. Läckte nästan upp, tycker jag. Nej. Vad händer då? Ja. Ja. Där har vi, där vi slänger sakerna. Sådär ja. Sådär ja, nu har jag... det där var bara något som kom, eller det var bara min lillebror, han ville någonting men... Han stängde dörren precis nu. Han visste att han inte får störa mig. Nej. Så. Nej. Hund. Ja, men.
Jag är ganska sur att jag inte fick honom. Det går mycket snabbare att höga, tycker jag. Det var bra att vi hittade det där huset faktiskt. Jag hade letat lite medan jag avslutade förra avsnittet, så letade jag ganska länge. Ja, och så tog jag paus emellan, så ja, man kan säga att jag har gjort lite grejer. Jag har inte fuskat till med det här. Jag lovar. Så där, ja. Nu har jag. Jag tycker att vi kan gå vidare. Svartull, jag vet inte var det kommer ifrån. Men. Det minns inte så mycket. Så, men vi har inte hittat någonting att craft. Jag vet inte det att. Exempel. Här hittar vi något kul. Jag tycker att vi går ner i grottan och har lite kul. Man upptäcker alltid nya grejer när man är i grottor, tycker jag. Det här blir ett grått, jag tror att det kommer säkert att bli ett grått avsnitt kanske, eller delt. Men det var tur att vi hittade allt det här som jag har nu. Så här blir det om man spelar så här. Det blir mest jobbigt för mig. Vi går tillbaka. Flammemus. Så när det blir slut på vattnet. Behöver inte hans kött. Det är giftigt kött. Många säger att man tappar liv inte på det här, alltså tappar man inte liv. Det har sett vissa tappa liv. Jag vill försöka hitta ut på något sätt. Och kanske bra om vi försöker komma dit där vi kom.
Sådär. Nu håller jag på att ta mig upp. Sådär. Nej, ja, nu har jag hittat upp hit. Vi kan kolla om det här är utvägen. Nej, det här var definitivt inte utvägen. Vi kan ju slåss mot den innan vi går ut. Så. Nej, den lämnar inte från sig någonting. Jag tror att det var en zombie, så jag är beredd, tänkte jag. Nu låser vi. Ja. Mat. No. Så där ja. Där. Stone behöver vi inte. Det kan vara användbart till senare. Hej! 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 Nu ska vi få en kompis om han vill födas. Minikompis, nej. Ja, jag tror inte att han vill inte födas. Eller man säger, han vill inte komma. Det var en lackkyckling. Vill inte hälsa på sin kyckling och vän som typ redan lever. Det är väl inte snällt. Tycker jag inte. Han vill ju ha en kompis. Den där. Där har vi huset igen. Men jag tror att jag ska bara hitta något ställe där jag kan bygga ett hus på. Jag ser någonting. Okej, jag ser bara Avengers. Jag ser en by som vi kan gå till. Där ska gå till en by. Jag har svärd, jag kan köra så här till länge tills jag kommer till byn. Jag tar diamondsvärd. Jag är inte rädd för att använda den. Jag har blatt bitar som ni har blatt. Det har inte växt någonting än. En hittar vi i alla fall. Då är det fortsättningen. Att få mer. Och potatoes. What is? Yes. Grönsaker. Eller morot. Det är jättebra. Det är jättebra att man får, alltså man hittar så mycket mat som möjligt. Då slipper man få döda massa djur och så. Här ser jag någonting användbart. Morot där. Men då hörs vi nästa avsnitt, så ska vi fortsätta med det här. Jag hoppas att ni gillar och ni får gärna
kommentera, och ni får gärna gilla här och prenumerera på kanalen, så då hörs vi i nästa avsnitt. Hejdå!